Alltså kolla vart jag sitter och ska spela in den här videon. Det är inte tråkigt, alltså titta. Vilken vibe. Hej på er och välkomna till en mukbang. Jag har satt mig här med vatten framför mig. Ni har fått ställa frågor. Jag har hämtat mat. Och så ska vi bara ha det fett himla mysigt. En tisdag. Nej, en onsdag som denna. Där ser man. Där ser man. Okej, okay, så jag behöver ju då en liten revansch. Jag burkar här. Oj. Kul att sitta i bilen. Det var länge sedan vi gjorde en mukbang i bilen. Det gjorde jag ju alltid innan. Jag tycker att det är lite mer vibe, alltså, ärligt talat. Vi har en cola. Vi kan knäppa den på en gång faktiskt. Alltså jag är lite julredo här. Med min röda tröja. Får man ändå köra nu i dessa tider. Jag ska i alla fall. Det blir i alla fall en revansch. På en maträtt från min förra video. Och det är den här pokebowlen. Som jag så gärna har velat prova. Från mitt lokala sushi-ställe. Men alltså grejen är ju att. Jag fick ju fel förra gången. Så att det var ju en väldans besvikelse. Men av de grönsakerna så jag provade var det jättegott. Och det är ju då den här med sumo nuggets. Alltså titta på det här. Hur magiskt. Med chili mayo, det är ris i botten, massa nice picklade grönsaker. Alltså jag tror verkligen att det här kommer vara en maträtt i min smak. Och dessutom väldigt mättande. Jag måste nästan ta en bild för det här ser ju så gott ut. Wow! Ska jag plocka fram mina frågor? Men alltså jag vill ju nästan provsmaka nu på en gång. Because I'm looking forward to this. Jag hade behövt... Nej, jag är högst upp alltså. Eller är det att jag inte har tändningen igång? Ja, det var. Lite så här sit back. Upp lite. Så, nu snackar vi. Nu kan vi stänga av. Ja, nu är jag hungrig. Klockan är 12. Så att det är ändå lunchtid. Jag har haft utsläpp idag av hästarna. För jag har ju häst till er som inte vet det. Och då hjälps man ju åt med liksom att ta ut och ta in hästar och sådär. Och idag var det min tur att ta ut våra hästar. Det är inte lätt att äta ris, så här löst ris med alltså pinnar ska jag säga. Man ser sen typ så här, först ris, sen kycklingen. Eller, ja, det är kyckling. Åh, oh, så! Ja. Sitter en dude där. Käkar sin lunch också. Vi är på samma team. Mm. Så jag vaknar i alla fall 06 idag. Mm. För att ta ut hästar. Jag bor ju typ, hur långt det tar att åka till Sälen? 17 minuter kanske. Mm. Så jag måste ju vakna tidigt för att komma ut till innan 7 liksom. här är någon typ av kol kanske? Ja. Mm. Mm. Okej. Okay. Första frågan. Som jag fått flera gånger på senaste. Också på TikTok. Hallå. Det är ifall jag och Carl fortfarande är tillsammans. Och givetvis är vi ju det. Förlovningsringen har vi på. Eller nu har jag dubbelt med en annan ring också. Men det är vi ju givetvis. Eller givetvis och givetvis. Man kan ju göra slut. Men det har vi då inte gjort i alla fall. Han har jobbat väldigt mycket det senaste. Han har påbörjat en ny utbildning. Nej men alltså det här går ju inte. Det här går ju inte. Han har i alla fall påbörjat en ny utbildning till militärbrandman. Så att han har rökdykt väldigt mycket på dagarna. Och det är väldigt utmattande. Man svettas jättemycket och så här. Så att jag har inte haft med honom så mycket. På mina sociala medier. Eller lagt ut bilder på honom. För han har varit så här väldigt trött och så när han kommer hem från jobbet. Och det är förståeligt och sådär. Och jag vill inte trycka upp en mobil när han sitter på honom liksom. Men han trivs jättebra på utbildningen och har det roligt och så. Men att det är väldigt krävande. Men i söndag så hade vi adventsmys. Det var faktiskt väldigt mysigt. Så jag överraskade med matchande... Alltså, vad bra det går. Matchande pyjamasar, julpyjamasar som vi ska ha under... Nu december.
Och sen så åt vi lite pepparkakor och ja, julmust. Det var faktiskt väldigt mysigt. Var det. Men alltså det här var ju helt omöjligt faktiskt. Mm. Alltså min visdomstand börjar komma ut på den här sidan. Så det är ont när jag äter med den sidan. Det är inte jättekul. Men ja, vi är fortfarande tillsammans. Vi håller ihop. Och i januari så firar vi faktiskt 4 år tillsammans. Alltså 4 år. Tiden, den bara flyger förbi ska jag säga. But still, lika mycket kär om inte mer. Det är typ så att ju längre man är tillsammans desto mer kär blir man ju faktiskt. För att man har delat så mycket med varandra. Mm. Våran Lisa fortfarande ett BTS/K-pop fan. Eller är den fasen över? It's not a face, it's a lifestyle. Nej, men jag är fortfarande ett K-pop fan. Men att jag kanske har downsized det lite för att hänga med. För att de som är i K-pop fandomen så vet de att det tar väldigt mycket tid att hänga med i allting som sker och folk som släpper musik och allting. Och i början var det ju liksom skitkul att utforska nya grupper hela tiden och sånt här. Men nu känner jag att jag inte riktigt haft tid för det. Så att jag har ju mest hållit mig till mina trogna. Och mina trogna är ju BTS och Blackpink, det är mina favoriter. Mm. Så de har jag alltid koll på. Och jag vill jättegärna gå på en Blackpink-konsert. Om de kommer till kanske ja, men något EU-land. Det här låter skitkul. Mm, har det hänt något underbart på den senaste tiden? På det senaste. Fint ord ändå att använda, underbart. Något underbart som har hänt. Jag har, för när var det? 2 veckor sedan kanske så hade jag hade en vinkväll hemma hos mig. Med 2 nya bekantskaper. En tjej från stallet och sen hennes kompis som hade hängt med henne till stallet en dag. Och då vi satt och pratade, alltså så länge. Alltså jag åkte ju till stallet den dagen typ 4. Och sen så jag lämnade inte stallet förrän typ 10:30 på kvällen. För vi bara satt och pratade. Så då bjöd jag hem dem på vinkväll. Och det var jättemysigt. Och vi håller på nu att planera en till träff. Förmodligen nu till helgen. Så det ser jag jättemycket fram emot. Och hoppas att det blir. Så det är kul, liksom att lära känna lite nytt folk. Mm. Och de är jättesnälla. Har du fortfarande samma åsikt angående att du inte vill dricka och bli full? Min åsikt som jag har... vad säger man? Sagt ut. Eller vad säger man? Haft öppet. Är att jag inte vill bli full. Dricka. Alltså det går ju bra och det har jag ju pratat om liksom så här, om att dricka och alltså från start att jag introducerades till alkohol, vilket var ganska sent för att vara, om man tänker normen i samhället. Jag drack väl min första riktiga drink typ kanske några månader efter jag hade fyllt 18 typ. Jag hade inte varit intresserad av det innan, men ja. Oh, så kan man göra. Mm. Nej, jag har inte varit intresserad av sånt innan. Så att jag började ju dricka för att det är gott på en gång. Och det här med att inte vilja bli full, det håller jag fortfarande på. Att jag inte vill bli full och jag har inte varit full någon gång. Och det har ju inte att göra med typ att... jag ser ner på konceptet att bli full. Utan det är mest, alltså, eftersom att jag är en person med ångestproblematik, depression och alltså psykisk ohälsa, så har inte jag velat släppa på det. För att jag är väl lite så
alltså ett enormt kontrollbehov över mig själv. Och när jag är i nya tillvaror och sånt här, att jag måste ha koll på situationen. Och jag känner att jag kommer nog inte kunna ha det om jag är full. Och jag vill inte veta vad som kan hända. Inte så att det kanske skulle hända något hemskt, men att jag får någon så här enorm ångest på slag. Och så här, det är bara det att jag inte vill riskera det liksom. Alltså det har ju aldrig varit på tal heller att jag har vågat gå ut på en klubb. Jag har gjort det alltså en handfull gånger och typ provat det lite mer det senaste året. För typ 2 år sedan så provade jag gå ut på våran lokala klubb. Fick panikångestattack på torget efter, för jag bara stack ut och bara hade en sån panikattack. För att jag inte klarade av det. För att det var så hög musik, det var så mycket folk, det var så trångt. Jag har utbildat mycket så här klaustrofobi. Och i sådana sammanhang när det är mycket folk som jag har haft mycket problem med, så här social ångest och sånt. Det funkade inte, så efter det tog det 2 år för att jag vågade mig ut igen. Och jag var ute nu i helgen i Kalmar med jättefina tjejer. Och det gick jättebra, jag hade så kul. Och det var lite mer yta på det stället, så jag kände att jag kunde andas liksom. Vi var och kollade på Hanna Färm, det var faktiskt väldigt roligt. När väl hon kom på scen, då blev det väldigt mycket folk och då kände man ju av det lite grann. Men det gick faktiskt förvånansvärt bra. Så att det är jag stolt över. Och sen så är det ju en viktig poängtering att man kan vara ute utan att vara full. Man kan vara ute helt nykter. För att jag är så, jag behöver inte en massa alkohol för att ha kul. Ja, så det är väl lite det min filosofi. Känner jag i framtiden att jag klarar av det och kanske vill bli full, ja, men då tar jag det då. Men det har jag inga planer på nu i alla fall. Så får det vara. Ja, jättegott. Nej, det här var faktiskt väldigt bra. Kan du lätt bli påverkad av sociala medier? Typ kroppsideal och sånt. Alltså, absolut. Det ska man ju inte sticka under stolen med. Och det har jag ju pratat väldigt mycket om genom åren. Att det är väldigt påfrestande att vara på sociala medier. Så därför väljer jag ju lite vad, eller så här, vilka jag följer. Inte följa några som jag blir triggad av. Och snarare följa folk som jag blir glad av. Och så. Så gott. Och det hjälper ju väldigt mycket. Sen för att också så här, för att vara på sociala medier själv, så är det ju väldigt påfrestande. För att folk öppnar ju ofta munnen i onödan och säger saker man kanske inte borde. Och det är svårt att hantera många gånger. Så att då har jag ju valt liksom att kanske inte fokusera jättemycket på mitt YouTube-kommentarsfält. För att där kan det vara väldigt hårda ord. Det kan vara väldigt mycket påhopp. Och min mentala hälsa klarar inte riktigt av det. Så att jag är väl mest aktiv på Instagram då, eller typ på mina livestreams om jag har det, på TikTok eller så, och prata med er och sånt här. Och det känner jag funkar bra för mig och min mentala hälsa liksom. För typ så här, på YouTube är det ofta såna kommentarer bara, alltså är du gravid? Man bara, alltså man säger inte så till dem. Och man ifrågasätter inte någons utseende eller någonting på något sätt och vis. Mitt utseende är ju ingen annans business liksom. Om jag har gått upp i ner eller ner, gått upp i vikt eller ner i vikt, eller vad 17 liksom. Det är irrelevant att diskutera om någon annan. Hur mår du just nu? Just nu mår jag bra. För typ en vecka sedan så mår jag inte så bra.
Och det sa jag ju i, var det min senaste YouTube-video? Nej, det var nog näst senaste kanske. Kommer inte ihåg riktigt. Då hade jag haft en jobbig vecka. Och då kände jag inte riktigt för att vara framför kameran. Just för att, alltså, man vill ju vara sitt bästa jag framför kameran. Och det är svårt att leverera om man bara vill, eller alltså ifall man inte kan komma upp i sängen liksom. Men sånt går ju perioder, det är okej. Det är liksom inte jätteroligt väder och sånt, och då blir man lite påverkad. Men ja, man får göra så gott man kan liksom. Och jag är tacksam över att jag har stallet, att jag måste ut dit, för det gör mig alltid på bättre humör. Så det känns skönt. Vad är nästkommande projekt som ni vill göra i lägenheten? Nu ska ni få höra. Nu på Black Friday så beställde jag faktiskt hem, för att vi har ju The Frame-tvn. Och då köpte jag faktiskt en ny ram. Vi har en svart nu. Och jag köpte en cliffhanger. Jag köpte en, alltså, brun, alltså träfärg liksom, som jag ska sätta på. Kommer det jättefint. Sen så är jag väldigt sugen på att byta ut luckorna på våran tv-bänk. Något nytt liksom. Fräscha upp det, få lite ny vibe. Så jag har ett par som jag kikar på Ikea som är väldigt snygga. Det är också en träaktig färg för att matcha ramen. Så jag får se när jag tar tag i det. Jag menar, tre luckor, det går ju på 1 och 5. Så det kostar ju lite. Och sen behöver man ju gångjärn, eller vad det heter. Och så. Och nu är det mycket, så jag köper julklappar som är prio. Så jag får se när jag tar det. Men det är planen. Sen så hade jag gärna velat byta ut vårt vitrinskåp. Ett, för att jag vill ha ett större. 2, för att jag har en annan färg. Jag har ett svart nu. Det har jag haft i flera år. Men jag vill ha ett ljusare, typ vitt. Alltså, annars utöver det är jag väldigt nöjd. Jag älskar vår lägenhet. Det är så bra. Jag har fått känslan av att din tro inte längre är lika viktig för dig. Hur ser du på den idag? Det var ju väldigt lite påhopp. Nej, jag skojar. Nej, alltså. Jag har inte pratat så mycket om min tro. På YouTube. Det senaste året, eller vad det är. Ja, jag har väl inte pratat så mycket om min tro. På YouTube. På ett bra tag. Sen tycker jag väl inte att jag gjorde det jättemycket innan heller. Det är inte så att jag har haft såhär. En såhär. Vad säger man? Christianity content liksom. Ja, jag vet inte riktigt var det påståendet kommer från på det sättet. Men för att besvara det så är min tro jätteviktig för mig. Jag tror att många som har vuxit upp i en kristet sammanhang kan relatera till det här. Att man växer upp med ett typ av synsätt som man nästan blir tilldelad. Eller om man ska säga. Och lever efter under sin uppväxt. Men sen. Men sen när man växer upp och flyttar hemifrån och blir sin egna person och liksom sitt egna liv, så måste man nästan utforska sin tro på ett nytt sätt. Och det har jag verkligen gjort sen jag flyttade hemifrån. Och verkligen så här kommit ifrån med vad tror jag på. Så att det har gjort ens tro ännu starkare. När man känner att det här är verkligen rätt för mig. Och så. Så att. Tron är fortfarande jätteviktig för mig. Och jag känner att jag har kommit mer i ro. Med vad jag tror på. Vad jag vill leva ut efter.
Och det är väldigt liberating liksom. Det känns väldigt skönt i själen liksom. Har någon av dina gamla mobbare skickat förlåt åt dig under din vuxna tid? Nej. Ingen har hört av sig till mig och bett om ursäkt. Och det lär ju inte ske. Alltså jag menar när mobbningen startade. Alltså det, då gick jag 7:an. Jag var 13, nu är jag 21. Och ingen har hört av sig. Det är nog en väldigt knepig grej med självinsikt och sånt här. Och att liksom... att erkänna sina fel, det är ju väldigt svårt för vissa liksom. Då ifall man har utsatt någon för grov mobbning så är det nog säkert någonting man trycker undan. Men då blir det svårt i framtiden för dem. Och det är väl deras problem. Jag känner liksom inte att jag behöver en ursäkt heller. För att vad ska det göra mig nu? Det är liksom inte relevant i mitt liv idag. Det är mest bara tråkigt för dem att de inte kan liksom svälja sin stolthet liksom. Men alltså de första åren, alltså då gjorde det väldigt ont i mig att inte få en ursäkt. För jag känner liksom så här, hur kan ni som har varit mina allra bästa vänner, då allra bästa vänner, bara vända så snabbt och hata mig och behandla mig på det viset utan att liksom känna en ånger, vilja så här, göra saker till rätta. Och ja, det är ju deras förlust liksom. Jag har ju kommit så långt från det. Liksom det, man är ju nästan som en ny människa genom allt det här. Och deras ursäkt väger ingenting idag. Jag behöver inte heller deras ursäkt som en bekräftelse för att det jag varit med om stämmer. För att jag har all bekräftelse jag kan få. Och det har jag fått av mig själv. Jag har hur mycket... screenshots på vad folk har lagt ut, vad folk har skrivit till mig. Och det räcker mer än nog. Jag vet vad jag har varit med om. De vet vad de har gjort mot mig. Men det är deras förlust liksom. Jag menar, självutveckling är det bästa man har. Ska inte han åka till jobbet? Alltså, ens. Säger jag. Blev lite snuv i näsan av chilimajon. Men alltså kolla, jag har nästan dammat upp allt. Jättegott var det verkligen. Alltså det här kommer jag absolut köpa på nytt. Den här måste jag trycka. Den är sista sushi, eller den sista sumo nuggeten. Nuggeten. Jag är så glad att jag fick en revansch på den här maträtten. För att oj, det här kommer bli en av mina nya favoriter. Alltså så mycket kyckling fick man. Alltså Simon Nuggets. Det var inte snålt på den fronten. Så det är verkligen bra. Det var mycket ris. Alltså och mycket olika grönsaker. Allt var jättegott. Och sen så var det ju supermysigt att få sitta och prata med er. Svara på lite frågor. Ta supergärna och tryck en tummen upp på den här videon. Om ni tyckte om den och vill ha fler mukbangs. Glöm inte att prenumerera om ni inte har gjort det. Det gör jättemycket med den här interaktionen som ni gör. Om ni gillar eller prenumererar eller så. Eller skriva en kommentar. Det kan vara skriv en sushibit om ni har kommit så här långt i videon. Eller ett hjärta eller någonting. Och vill ni ha ett större utläggande så är det på andra sociala medier man ska försöka nå mig. Liksom. Typ om jag har en live och skriva någonting och ifall det är något man undrar. Men tusen tack för att ni kollade. Ni får det jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!